PowerPoint använder folk väldigt ofta som manus, men det ska inte vara för dig. Det ska vara för dina mötesdeltagare och för din publik. Hej, jag heter Elaine Eksvärd och jag är vd för retorikbyrån Snacka Snyggt. Och jag brinner för att hjälpa folk i alla åldrar att växa retoriskt och lära skillnaden mellan vad som är en slagkraftig presentation och vad som är en mindre slagkraftig presentation. Och för att prata om just presentationsteknik så är ju faktiskt den tekniken som kan vara avgörande för huruvida ett projekt lyfter eller inte. Presentationsteknik, det är liksom inte ett PowerPoint-maraton, utan det kan handla om att hålla en presentation inför sina kollegor, inför utomstående, att bara hålla ett möte. Det är när du står upp och presenterar. Och jag tycker det roligaste med mitt jobb, det är ju faktiskt att se när folk går från professionella robotar som tror att de ska hålla ett presentationsmaraton och låta så professionella de kan, till att faktiskt få folk att vara sig själva inför andra. Vi gillar ju personliga presentationer där man får lära känna en människa men också få ett värdefullt budskap. Det är det vi jobbar med på Snacka Snyggt. Jag vill ge mitt bästa tips för hur du inleder en slagkraftig presentation. Många brukar inleda med att kanske visa upp en PowerPoint eller en agenda eller kanske bara säga: "Hej, jag heter Elaine Eksvärd, jag är en retorikkonsult." Här har vi den professionella roboten. Jag vill ju att du ska vara personligt proffsig, så jag skulle inleda med en sorts erfarenhet att man är personlig först, proffsig sen. Så berätta vem du är, det här lilla alldagliga. Att du säger någonting i stil med: "Hej, jag heter Elaine Eksvärd. Och när jag inte jagar mina tre små barn eller väntar på nästa hinderbanelopp så jobbar jag som retorikkonsult." Så det du ska göra, det är att få folk att lära känna dig i vardagen. En liten glimt av vem du är som person. Och sen väldigt tydligt vem du är i din profession. Kombinera de här två. Mitt allra bästa tips för att avsluta en presentation, det är att man inleder starkt och även avslutar starkt. Det vanligaste sättet folk avslutar med, det är att de ser på klockan och bara: "Oj, ja, och nu var det slut." Det ska inte komma som en slump, utan ditt avslut ska alltid vara strategiskt. Så att jag vill att du avslutar på topp och funderar på: vilken känsla vill jag att folk ska gå hem med? Så jag skulle avsluta med själva huvudbudskapet. Vad är det för mening du vill att de ska gå hem med? Vad är det för huvudsyfte du har? Det ska vara din sista mening, och du får gärna knyta an till en erfarenhet som liksom knyter ihop säcken. Att börja och avsluta på samma sätt, det är en jättebra knyta ihop säcken-metod. För att, jag vet inte om ni har sett på filmer, då brukar den musiken man hör i början av filmen, den kommer tillbaka, samma musik i slutet, för då vet man att det är slut. Och det är en ganska fin knyta ihop säcken-metod, så använd knyta ihop säcken-metoden. Är PowerPoint ett måste? Absolut inte. PowerPoint använder folk väldigt ofta som manus, men det ska inte vara för dig. Det ska vara för dina mötesdeltagare och för din publik. PowerPoint, ni hör ju, det är singular. Oftast, ursprungligen, så använder man det för att visa sin huvudpoäng. Men många ser till att ha 150 poänger, det är helt fel. Och många läser innantill som att det vore en karaoke-maskin. Du ska inte ha ögonkontakt med din PowerPoint, du ska ha ögonkontakt med din publik. Väldigt, väldigt viktigt. Och nu har vi kommit in i den digitala tidsåldern. Och vad är den största skillnaden då mellan live-presentationer och digitala presentationer? Förväntningarna är lika höga, men den största skillnaden är att folk inte tittar i kameralinsen, utan de kollar på alla personer som är i skärmen. För man tycker att nu tittar jag på dig. Jo, det kanske du gör, men jag upplever inte det. Upplevelsen är viktigare än vilka du faktiskt tittar på. Så titta på kameralinsen och ha samma kontakt där som du hade haft med andra. Och ett tips för digitala presentationer är att köra namnmetoden, att man namedroppar någon av deltagarna, flera av deltagarna, och kör som Nils sa. Hur kommer Nils då känna på andra sidan skärmen? Jo, han kommer uppleva den här ögonkontakten som vi har IRL. Den känslan får han digitalt. Så när du säger någons namn och knyter an till det du har att säga, citatmetoden,
då kommer de uppleva sig själv som viktiga. Så du säger indirekt, du är viktig. Så det är viktigt, att folk känner sig sedda. Varmt välkommen till våra kurser Presentationsteknik. Jag heter Elaine Eksvärd och jag vill lära dig snacka snyggt.